programmet presenteras av Holmgrens bil. Vi bryr oss om dig och din bil. HVTV presenteras av Invid, Intersport, Work System och Jönköping University. Ja, efter nästan en veckas spelledigt är det äntligen dags för matchen. Johan, berätta lite grann hur den här veckan varit. Ja, det har varit långt emellan här, precis som du säger, men det har också gett oss chansen att träna. Vi tränat ordentligt, lite tuffare än vanligt måndag, tisdag, tog ledigt i onsdag, så har vi fått upp farten nu torsdag, fredag. Ni fick ju med en skön seger i det här lilla uppehållet. Vad har det betytt liksom för träningsveckan? Men det blir alltid lättare efter en seger, så är det lite mer lättjobbat. Och jag tycker vi är i en positiv fas, även om kanske matchen mot Rögle inte var vår bästa hittills, så var det ändå 3 poäng. Vad har du tryckt på det under den här veckan? Ja, som jag sa, måndag tisdag har vi kört lite tuffare för att få lite mängd och sånt vi kommer att ha nytta av längre fram. Men sen är det farten i spelet, noggrannheten i spelet, passningar. Det är ändå passningarna som sätter farten i spelet. Mm. Nu är det Örebro för första gången den här säsongen, i alla fall i seriesammanhang. Ni möttes i en träningsmatch. Vad minns du av den, Johan? Ja, borta Arboga där. Vi vann den matchen och tycker vi gjorde en bra match mot Örebro där. Men nu är det serie och kanske lite annorlunda. Men det blir en tuff match. Vi vet att det är ett skridskostarkt lag med en hel del individualister som är tekniskt skickliga. Ja, är det skridskostyrkan som är deras styrka så att säga? Ja, men det tycker jag. Men de har ändå, om man jämför med fjolåret, fått in en viss, eller mer, om man säger skills. Backsidan ser annorlunda ut, så att det är ett mer spelande Örebro tycker jag. Vad trycker du på oss till ditt eget lag då? Nej, det är vår prestation som är i fokus. Vi givetvis tittar vad Örebro gör, men huvudsaken är att vi presterar på en hög nivå, för då ska det bli tufft för Örebro. Vore det skönt att knipa 2 segrar i rad, va? Ja, det är dags. Vi har en seger bara i rad här, så att vi vill komma in i på vinnande spåret, så att det ska vara seger imorgon. Många på träningen idag, men ingen David Gustafsson. Vad kan vi säga om David? Nej, tyvärr en smäll. Han spelar juniorlaget här för att få mer matchning, och typiskt nog så fick han en smäll. Så att han inte är aktuell för matchen imorgon. Och Andreas Sturesson då? Hans medverkan? Nej, inte imorgon heller. Men vi ser fram emot nästa vecka för båda två. I övrigt då, hur kommer du matcha laget imorgon? Ja, det ser likt ut senast. Jag tycker vi har ingen anledning att röra om för mycket i grytan. Vi har 12 forward, så med Anton Heikkinen som kommer från J20 imorgon, 8 backar. Så att, ja, vi får se hur matchen utvecklar sig. Men jag tycker vi har en viss stabilitet i det vi har. Kör, Johan. Tackar.